Hallå igen, välkommen tillbaka till Freddes Retro Gaming. Idag spelar vi en annan Gamel Goding från när jag var liten. Final Fantasy Mystic Quest. Glad musiken. Det här är ännu ett sånt spel som... Det är ett spel som får ganska dålig reputation. I och den är väldigt ganska enkel i så. Man jämför... Det är basic om man jämför med andra Final Fantasy-spel och sånt. För den gjordes ju för en amerikansk publik som ansågs lite sämre på spel, som klarade inte av de svåra, som gjorde det här mycket enklare. Men jag tycker det är kul, och bra musik och... Nu ska vi se, vad ska den heta? Vi kör så här. Det är ett bra namn för varje riddare. Dessutom är det fint och topical med det som hände i USA nyligen, så... Yay! Okej, okay, nu är vi här. Okej, okay. Vad händer? The village gone, what the rest is going on? Okej. Okay. Jag styr inte först. Press the B button! What's a B button? You're speaking in riddles, old man. Hopp, det hände. Save Crystal Land! Hej! Ah! Jag är huvudgaren där, det är klart. Jag måste vara riddaren som det talas om i profetian. Det är väl uppenbart. Ah! Thingy! A behemoth! Let's fight it! Do I have any spells? I have no spells. Well, I guess I'll... slå på dem i svärd, varför inte? 6 HP! Monster! Au. Ah, jag såg av din horn. Wahaha! Jag är alldeles viktig. Haha, du säger det. Ett monster i hela världen! Du måste vara riddaren! Det är ingen hjälp alls. Okej, okay, flyger vi iväg då? Where's that guy anywhere? Vi går hit då. Se ja. Ja, ja. Nu är vi här alltså. Jag kan hugga. Jag kan spara. Varför inte? I have nothing of anything. Wait. Where? Goob. What if not goob? After all, fuck my way back down. Could you do it? Could flip? Oh, I can hop over them. That's good. Find Kaylee for sure. Sure this. Okay. Hey, Persians. Yeah. Boing, boing. Varför det går någonstans med en normal munition om man kan hoppa? Ja, det går inte. Jag kan inte hugga ner ett träd. Jag har bara ett litet ynkligt svärd. Ja, nu går vi hit då.
Follow the only road. Ja, det här spelet är väldigt, väldigt linjärt. Det är typ hållen i handen hela världen vägen. Med någon sån här kritik mot. Sure you are. Du har säkert fyllt 30-20 gånger också. I'm Kaylee. Let's go. But mom. Det var ett svepskäl. Yay, I got a partner. Jag ska hoppa på dina möbler. Jag ska råna dig. Jag ska råna dig. Det är en spegel. Det var länge sedan jag spelade spelet egentligen. Minns nästan ingenting. Gubb! Okej, hur vet du det? Det är väl land med kunskap, antar jag. Everyone knows that. Why do you even tell me? Okej. Jag ska påsa lite också. More potions. Can you save all four crystals? Too bad enough to do to save the president. Visste han vad jag hade för uppdrag? Den gamla gubben i början har bara gått omkring och skvallat för alla. Fått med dig. Take the chest back. How? Jävlaste med dig, gubbe. Right, right then. Beat my character first. Klar av just där. Inte undra på att hon tyckte jag kunde ta den. Har den sett den kisten på flera år? Gubb! Nej. Jag är så snabb. Kom igen. Move! I've done it all, man! Okej, det var viktigt. Ja, det är... Jag kunde inte ha fortsatt spelet utan det. Okej, back to the forest. Hey, come back. Well, we caught this with my axe. I got the reason with the axe. Okej. Ja, kunde du inte få ett mer till träd? Så att jag slapp ha med en fin att göra. Okej. Det var så svårt den här fienden, det gott sli hat. Alla fiender har en sån här extra bild när de försvagar det. Hydroacid. Fiend. Hey, victor is me. I can get this. More cure potions. On
han har varit vänlig och fyllt på den kistan sen sist. Oh no, which way do I go? Yes, we have all. Han har väl hitåt. Yeah, bitch, battle music. Ow! Oh, I died. Oh, vad hände det? Hon kunde den. Oh, you kill-stealing bitch. Stop taking my kills! Nu jag fick level ändå. Jag fick nya gips. Oh, so exciting! Missed. Nu är jag helt värdelös, Kaylee. Ah, ja, jag får vara glad i alla fall att fienden inte är helt random. Som går faktiskt att undvika. Annars en sån där riktigt störande grej med gamla Final Fantasy-spel när man kunde gå typ ett steg och sen kom man in i fienden till. Random encounters. Oh, more cure potions. Yay, det var helt värt att gå hela den vägen för det. Heals. Six damage. I wonder if this glowing tree means anything. Evil tree. The hell you say? Who could have said it? It's a piggy or something. Ah! We can dance the whole sound. Not one dog. Dansa. Oh, okay, you're fine now. Okay, what's up? Minotaur man. Right. Okay. Well, I guess we'll attack it then. Hit it with a sword. That always works. Owie. Defense! No, oh, but I need that to not die. Ow. Ah, you missed. Ooh, a critical hit. Oh, and I. Angry cow is angry and he's dead. That's in the sand temple! As well of it, soccer. Oil cut! And take this axe with you! Yay, axe. I'll be back. Don't worry, Rainbow will save the day. No, I thought that one leaks new. Yeah. Critical hit. Take that. Stop poking me. Level 3 nu, okej. Okay. Jag är alldeles för stark för era små räcker, okej. Okay. Missed? Well, that's not good. Vi ska träffa när du träffar. Let's go one more cure. Tweet, tweet, tweet. Heals. Attacks with punch.
så väldigt kreativt. Ups. Heal potions. That's different from cure potions. Så ska vi se, fast den tillstånd här tyckte jag såg. Nu har jag yxa. Aha. Så. Oh, more cure potions. Just what I needed. Alright. Här var det visst mer. Yeah. Tomten. Oh, the potions. Jag går tillbaka hit så jag kan vila upp lite. Var man kan vila nu där inne. Great. Ha! Alright, let's go. Oh, I'm gonna have a new knife. Ah, chop down all the trees. Get all the potions in the world! Okay. Battlefield, round 10 out of 10. Okay, what is this? Trees. That plant's weak against axe. Owie. Okay, so I'm always clear to her. Save. So I did the dirty owl of his tongue. Let's also see her. Let's see my clip report. What do I get? Clean them out! 154 XP. Oh, so I get nothing. Welp! Okay, let's see. Sand Temple! Oh, this is a terrible music. Empty? No! It's a guy. That guy for some cure, kid! Oh, you're a drug dealer? My name is Rainbow, okay? I'm looking for elixir. It's 9,000 GP! That's exactly 9,000! I had to do it, yes, sorry. What? This stuff is precious, right? Allowance? You get allowance? We didn't beep it, get off the battery. You can earn a fun treasure. You come with me and help. I get the elixir. I treasure, you get the elixir. Do I have any choice? In we go. I already attempted them. Yay, trust them. I'm a level 7 också den. Jäveln. Uff. Ja, min handen. Ja, ja, okej. Får den här också då. Poison. Healed. Så. Clean them out. One charm. Oh, I got a thing. Rätt item. I don't know if we put it. Okay. Is there any equip at all? Go till Burn Dungeon. It's full of bones. Stone. I mean bone. Let's go ahead and save. Save complete. Lizard guys. Bastard slusker. Missed! Naughty boy.
jag i alla fall. More evil froggies. Jag vet inte om Tristan får slut på här. Why do you keep poisoning me? Poisoned. Ooh, what are you? The worm thingy. Sandworm. And it's dead. Mist! Scrunch! Really descriptive. We have more ninja stars. Hooray! I think it's open up for one. Get all the basilisks. Sen kanske bara en i taget. Många poäng bär egentligen. Hur många attackerar? Jag tycker jag är typ 12. Chop, chop. Okej, vad fick vi en fantastisk belöning för det här? Fick more ninja stars! Oh, good! Jag precis behövde... fuck, jag går in hit. Det är en hög med ben, det är för jobbigt att ta mig över. Jag måste alltid kolla. Torsion shot. Watch this! 50 explosives for 30 kips. Learn to use bomb! Can I use bomb over there to get to blow up the skelly man thing? Inquiring minds want to know. Run so slow! Yeah. Boom! Yay! Ja, det är bra på spel. Steel Shield! Jag har också hoppat med en gång då, eller? Armor. Vad är det? 6, 5, 1. Det finns 12, 12. Så det var jag hoppas med en gång för att man får det. Amerikaner är för korkade för att gå in i menyn och göra det själv. Ja, västlänning i allmänhet menar han, så att du menar. Whatever! Flappy bird thingies. Så slås mot. Jag vet inte ska. Nej, det finns kisar. Oh, you're... What are you? Jag ser det så mycket skada. Ah, I'm blind! Ah, that hurt me.
Jo. Yay. Så får du blind. Jag har en heal potion kvar. Vägen upp. En kvar. Få blind ett tag. Ja, så kan vi inte vara. Så. Bomber var lite dåliga. Jag träffade inte bra ändå, tycker jag. Killing me and attack the thingies. I can just go bust steer my shell. So I think the brandy and my potions. Walk attack beak! Ow! Okay, you're sorry. What if spells do her life? I don't know what, okay. Attack. And you missed. So to be awesome blind. Hey, blind, don't you have a better one here? Vad fick jag för fantastisk belöning? More Ninja Stars! Oh, goody! Yay! Fantastiskt. Worms. Jag menar, att vara blind verkar mest vara en mindre olägenhet. Ska man inte skelettgubbe. Var är jag nu? Vart ska jag? Dit ska jag inte. Wukao! Ah, jag känner igen dig. Det var som jag såg mot tidigare. Nej, du ska där. Jävlar, den är död. Ja, just! Ah! Yay, level. Yay, bomber. Mer skelett. Jag kan bomber. Äsch. Jag hoppas jag skulle dö igen. Au. Bara sitta hela mig lite grann. Cure. Blup, blup. Jag tror att jag klarar sig. Måste jag. Bumba. Oh, okej. Okay. Känns lite overkill. Skelett eller kokon? Jag tar skelettet. Jag ska inte slås på dirt bomber. I missed. More ninjasters. Okay, her bitter get a little healing potion for run and cast them upon TDR. Nu har jag en, men nu vill jag spara på alla fall. Verkligen behöver den. Kill, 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 die, die, die. Oh, I missed again. Hi. Ah, det är för att jag är blind. Oh, okay, nu är jag confused istället. Jag är inte confused längre. Jag är bara blind. Another moo cow! Zombie moo cow! Zombie!
Åh, du var sur. No confusion. Aj då. Mera skelett. Oh, ett helt skelett. Scary. Är du där? Dude! Jag tänkte komma in hit. Kan jag bomba? Nej. Oh, det kunde jag. Nej. Nej, bomb good. Är någonting där borta? Kom hit. Kista. Seeds! Okej. Säkert bra till någonting. Sen går dit då, tror jag går... Fine. Går runt då. Nej, där var det bara... Okej. Whatever. Whatever, fine, it's fine. Tack, tack. Det där får få en bomb på. Why so many ninja stars? I don't need so many ninja stars! Vem var det som lade sen ninja stjärna här? Jag tycker Tristan, han var här tidigare. Han har varit den här dungeon cleared en gång. Han bara kommer tillbaka för att jävla som är. Kill all the skelly men! Suck. Ow. Okay, ow! Oh, oh god, that wasn't good. Oh god. Oh no. Oh god. Bye, I'm dead. Oopsie. Never! Fast portal is this. Ja, man kan visst, man kan ju fortsätta på samma strid man var. Oh! Okej, okay, jag var sönder den lilla... Game of Henderson. That didn't happen. Jag var bara en. Okej. Nu går vi vidare. Dom, bom, bom. Ba-boom, boom! Vad var här inne då? Det är till sista. Gött! Quirk! Hey, Quirk! Hej, Mokow. Kill the Mokow. Så får vi låta lite nazist-zombie-kor. Spela South Park Stick a Tuition in. I made a reference to another game! Woohoo! Clever. Ugh, jag tror att tempet aldrig slut. Jo, vi gör det faktiskt. Där är bossen. Vad kan vi hela upp mig först då? Let it do items. Kan vi köra hit först, så... okej. Boing, boing. Grr, you'll never beat me! I'm the power of crystal of earth! Flamerous Rex. Okej, you look undead! Let's use some cure. Can I want a life point? Let's find out. Perfect, aww. Ow! We kinda hurt. We can get zombie attacks. Oh yeah. Bang for. Smart for the camera on it. Funka quake toss.
Säkert starkt mot Girth, men vi får bara. Men tycker annars att den som vaktar Earth-kristallen vore stark mot det, men... Tristan ser lite sleten ut, så vi kör lite cure där. Rip Earth. And we... Tristan! It's all up to me now. Ingen som heller. Oh, okay. Please do. Can I... Is this... Oh, I died! Never give up. Så fuskig! Jag har katt, jag ser dig. Har en katt som ser när vi hjälper till. Eller vill han ha mat? What? Ja, just det. Jag som har tigget bakom mig. För jo, bävlingen skadar ju inte den som kastar den. Det är fan som det funkar egentligen. Au! Boop! Ska vi se, jag har inga mer kör så minus här. Attackerar, du får... Oops. Du får... Sådär. Two off. Well. Ow! Spelet är lite svårare än vad de flesta påstår. Här var det början. Au! Good job, Tristan. Quirk! Ow. Stop that! Ugh, so cheap! Boop! Well, Tristan's dead. Bye, Tristan. Okay, begin for market in the fall. Stop it with your rippers! Oh god, that hurts so much! Oof.
Mycket skada. Så vi hinner hela om. Nope. And you're dead. This is kind of annoying. Kanske är det en viktig funktion som missat. Au! Okej, that did something. Ooh! Det fyller på med magi. Oh, this is much better. Stop hurting me! Bastard! I cure you! Okej, nu går det mycket enklare. Spell. I cast holy magic on you. Oh, no, no! Yeah, I mean, earthquake bullshit. Oh, it hurts so much. I heal her ihjäl dig. Yes! Wonderful that I'm not in full city derp. Hey! What are you doing over there? Yay, crystal! Lock the crystal! Hey, my dad, I gotta load this stuff. You found a hookshot. I'll keep this! You're such an asshat, Tristan. I chopped on the crystal! Oh, well. What's in here? Sand coin! That's a thing. Let's go ahead and save. This is a coin. Just wait to find your head. I don't need someone to go to be at least a door. I told you the harsh bit, but you were for dumb Americanos being twisted with it. So. Look, I gotta go see you around, kid. Okay, bye. Kan vi sen veta att vi var utanför dungeonen än? Så jag tänkte att jag skulle behöva ta mig ut själv. Ass. Well, whatever. Det här pågått länge nog. Så vi avslutar även det här gången. Vi får se hur långt det här spelet jag spelar. Det är ganska kort för ett RPG, men ganska... det är ett RPG ändå, så... ja. Hur som helst. Se till att kolla in de andra roliga videos vi har på kanalen. Och podcast och allt det där. Så får vi ses nästa gång. Hej då!